3. Välkomna! Barcelona. Fastighetssnack. Episod. Nummer 15. 15 alltså. Ja. Den här veckan hade vi lovat att befinna oss på vår renovering i Aribau där vi bygger en co-living lägenhet. Men just nu är renoveringen så högst hugg att det var inte ett bra tillfälle, utan vi tar det nästa vecka igen. Saker får komma som de kommer. Men ibland kommer det saker vi har tagit emellan. Fram ett ännu viktigare tema den här veckan. Ja. Mm. Boendealternativ för när man... Ja. När du ska komma ner till Barcelona, vart ska man slå sig ner först alltså, och främst? Hur gör du när du bokar en resa? För det blir nästan som en resa först. Brukar du boka flygbiljett eller boende först? Det är nog olika vilken typ av personlighet. Ja. Eller gör man det parallellt, liksom två skärmar? Just det. Om man ska flytta ner hit, då kanske man... Ja, då är man långt i förväg och börjar planera och kolla både flyg och boende. Det. Man bör nog vara det. Ja. Och ibland så får man nog bara ge sig iväg helt enkelt, försöka hitta någonting på studs. Och ha lite extra pengar med sig. Ja. Vi tänkte göra ett avsnitt idag på ungefär 7 minuter. Och vi tycker att ni kan googla upp så mycket listor där ni kan hitta tips och tricks. Och det finns Airbnb och det finns vad heter Booking.com. Ni kan använda dem. Så Jajamän. Vi tänkte ge lite egna erfarenheter. Alltså våra erfarenheter och riktigt. Våra vänners erfarenheter. Mm. Det är inte alltid att man hittar sitt drömboende med en gång. På internet hemifrån Sverige. Och om man gör det så är det ofta något lurt. Ja. Möjligtvis om du kommer hit. Risk. En bra stad som jag kan tipsa om är ju faktiskt att man kommer hit. Så ska man börja med att studera spanska. Det är bra. Kanske 3 månader. Det är bra. Och då ingår det bland boende på de här språkkurserna till exempel. Camino är en. Så ligger vi i Comturier. Ja. En bra skola. Där ingår ju boende. Eller man kan lägga till för att få det. Då vet man ju att det finns på plats när man kommer ner och just håller det. Listan. Just det. Så det beror på vad man ska göra. Kommer man hit med ett jobb redan från början, då kanske jobbet kan hjälpa till att hitta en boendeplats. Men även de har ju det svårt. Alltså. Ja. Det är ju en evig story det här med att få ett bra boende. Det gäller ju inte bara Barcelona, det är ju andra städer, Stockholm och så absolut. Vidare med. Så att, men sen hur så finns du, det ju då? Så många heta områden i Barcelona, så det är inte lätt att veta exakt. Nej. Hemifrån Sverige, om man har varit här på besök kanske. Så kanske man vet, men jag gillar Poble Sec. Men vill jag bo där? Nej, precis. Det vet man inte förrän man har verkligen varit här. Det första man bör göra när man kommer ner tror jag är att släppa allt det där med att ha liksom en hög förväntan om att man ska bo så där himla skandinaviskt perfekt. Ja. Och att man ska bo precis där man vill, man ska ha god kommunikation och så vidare. Utan man måste nog vara beredd att liksom... Var lite mer öppen. Du får nog faktiskt vara beredd att gå in på till exempel Buddy.com. Det är dagens första tips. Buddy.com, vad är det för någonting? Buddy är en app där du kan hitta både rum. Om du vill bara hyra ett rum hos någon som redan har en lägenhet, ett boende, ett hem. Och du inte vill bara bo i en Airbnb själv. Mm. Buddy är ett bolag som startats här i Barcelona. Ett startup från början som idag har vuxit sig stort och är världens största plattform för att hitta... ett uthyrd rum. Ja. Hitta helt enkelt rum. Ja, det är grymt. Alltså. Det är bra. Det är lite som en... Det såg ut lite som Tinder förut när man bläddrar igenom folk. Jag vet att det finns ju folk i min bekantskapskrets som kanske har utnyttjat det lite som en Tinder. Energin av att man vill hyra ut ett rum. Jag kan säga att de som kollar på rummen, de kan ge det intrycket ibland att de letar efter annat än rum. Men i alla fall, jag har hittat de flesta av... Jag hyr ju ut rum i min lägenhet. Jag tycker det är trevligt att bo med andra människor och jag lär mig väldigt mycket. Man får mycket erfarenheter, utbyten och... Det är ett schysst sätt att liksom låta folk som är på väg hit få en bra intro och få träffa dig, Moes. Absolut. Som kan tipsa dem om stan och visa dem runt. Och det gör jag. Det finns väl en Moes pub crawl? Stämmer inte det? Nej. Jag öl är inte min grej, så att pub crawl är någonting som vi skippar. Men absolut, jag tycker det är kul att hjälpa folk som kommer hit. Och... Alltså buddy.com. Vad finns det mer då för att hitta ett boende? Om man ska kolla från plattformar. Ja, du kan ju använda Airbnb också. Ja, det är faktiskt ett bra tips. Idealista. Jag skulle säga att idealista är svårt. Det är som Hemnet i Sverige. Och allting är inte skrivet på engelska där. Nej. Och sen så skriver de inte alltid texterna, även om det står på spanska eller engelska, så är de inte jättetydliga alltid, de här agenterna som lägger ut lägenheter för uthyrning. Sen så vet jag att det finns folk som kan bli lurade över idealista. Mm. Det är ju fula agenter där. Jag skulle alltså säga, själv gjorde jag som så att jag hade en kompis i Sverige som faktiskt ägde en lägenhet. Mm. Nu hade jag ju lite tur att det var så.
För då kunde jag hyra den utav honom och veta att den stod på plats och den fanns och det var inte någon falsk annons. För sånt här sker ju att folk kommer ner och de har lagt någon förpenning och så. Det har ju hänt, man har ju hört några sådana historier. Ja. Så det ska man ju vara väldigt noggrann för och göra sitt bästa för undersökning. Hur kom du hit? Nej, jag hyrde ut av en kompis. Ja. Han hade en lägenhet som han använde liksom och ibland hyrde ut till vänner och sådär. Och då hyrde jag den under långa perioder. Och sen så letade jag ett boende under tiden. Och jag testade alla olika aviser som man gör. Men mitt sätt som till slut blev effektivt eller framgångsrikt för att hitta ett boende var att jag faktiskt knackade på dörren på en sån här mäklarbyrå. Som bara var fokuserad på uthyrning. Ja. Och sen så sa jag att jag är beredd att betala. Man var ju tvungen att lägga upp deposition. Man var tvungen att betala upp en eller två månaders hyror till att börja med. 8-2 månader va? Så det var ju dyrt. Och så hyra någonting utan möbler. Så jag tog det steget att jag la rätt mycket pengar innan jag ens liksom... Den lyxen kanske inte alla har, som, särskilt inte de som kom hit får bara vara i 3 månader eller 6 månader. Nej, just det. Men så gjorde jag. Det var vägen in. Det var framgångsrikt. Hittade en lägenhet på Cayo Mallorca i vänstra delen av Champla. Det är trevligt. Mm. Och sen senare så hade jag en kompis från Sicilien som flyttar in i lägenheten. Vi delar den ihop. Okej. Okay. Nu har jag flyttat ut. Nu har du flyttat in hos min fru. Ja. Och han har tagit in nya vänner i där jag bor. Och det är väldigt vanligt i Barcelona att man bor med andra. Ja. Det är roligare. Det är kul. Alltså, om man har den perioden i livet. Ja, men om man hittar rätt personer att bo med så är det mycket roligare än att bo själv, ska jag säga. Mm. Så att nu har vi koll på. En rolig period. Leonardo Pinzone, han väckte mig allt på morgonen. Han var väldigt tyst och fin, men väckte mig alltid med att han liksom snöt sig väldigt brutalt, jag dra där som en sicilienare. Ja, så här för att se till så att jag vaknar. Han var alltid tidigt uppe med. Ja. Men övrigt var han väldigt tyst och trevlig och betalade sin hyra i tid. Och så. Men det är bra. Ja. Men åter till bara att du hyr ut vissa rum då ibland och det fungerar väldigt bra. Det är ju inte alltid kan jag säga. Nej. Det är inte alltid perfekt att bo med andra människor. Och det är någonting som man måste ta, alltså man kan inte ignorera problem hur som helst. Utan det är viktigt att ta upp dem på ett mjukt och lugnt sätt. Mm. Och inte vara för petig och följ, här har du regelboken, nu ska vi följa till punkt och prick. Det blir lite opersonligt. Nej, men som vi ska börja runda av den här veckans avsnitt då, eftersom vi är redan uppe på nästan 8 minuter. Ja. Så skulle vi kunna säga så här, buddy.com. Buddy.com, Airbnb. Ladda ner. Airbnb. Ja. Såklart. Bli medlem på alla de här Facebook-grupperna. Svenskar i Barcelona, boende i Barcelona. Ingen fråga är för dum. Nej, precis. Alltså man får gå ut och söka lite grann. Framförallt, kom ner. Boka ett hotell en vecka eller någonting. Ja. Börja leta. Och glöm det där med att hitta det perfekta boendet. Nej, det kan ta flera månader alltså. Ja. Och kanske får man flytta var tredje månad och sånt. Så det är så att det är en början med. Så är det till. Men det är också charmen va? Ja. Jag har bott på 4 platser här än så länge inom mina 2,5 år. Och så kan man såklart höra av sig till dig eller mig. Barcelona Opportunity hyr ut lägenheter. Om vi har någonting ledigt så finns det ju. Snart kommer ju Aribau. Ja, Aribau som vi ska visa renovering. Den, är den kommer bli grymt. Och nu är vi uppe på nästan 9 minuter. Ja. Så att vi rundar av. Vi rundar av. Vi tackar för den här gången. Ska vi ta en lunch? Du ska tillbaka till kontoret, eller hur? Jajamän. Så att det blir en turbolunch. Snabb kaffe cortado med is. För att få ner kylan lite. Det är ett värmemoln som har kommit in här med lite grus i luften från Afrika. Det har jag aldrig upplevt i Sverige, en sådan värme. Ja, man har ju knappt utsikt här. Så att det var allt från Barcelona den här veckan. Följ oss. Subscriba. Skicka in era frågor och... Så ses vi nästa vecka. Det gör vi. Hasta luego. Hasta luego. Ciao.